Välkommen till Lärjungaskolan Step by Step. En lärjungaskola med undervisning om hur vi kan bli efterföljare till Jesus. Att steg för steg, alltså step by step, följa hans väg. Och lära känna honom mer och bli mer lik honom. Förra gången så undervisade jag om frälsningen. Vad betyder frälsningen och vad gör det i våra liv? Frälsningen är ju liksom grunden för vandringen och efterföljelsen till Jesus. I dagens undervisning har temat omvändelse. Helt klart är det så att när vi blir frälsta så vänder vi oss om till Jesus på en gång, om man säger så. Men vi behöver höra om omvändelse gång på gång i våra liv, eftersom vi kommer lite på avvägar då och då. Men jag tror också omvändelsen och temat för den här undervisningen kanske låter tungt och svårt. Och kanske man känner att vad dålig jag är, eller att man känner sig dömd på något sätt. Och det är inte absolut tanken med undervisningen. Utan det ska vara mer så här att vad fantastiskt. Att vi kan få vända om till Jesus och han står där med öppna armar med förlåtelse och nåd mot oss. Så det är liksom den tonen som jag hoppas att du känner när du lyssnar på undervisningen. Men vi ska be den här bönen som vi bad förra gången. En lärjunges bön som Magnus Malm har författat. Vi ber den först tillsammans. Herre Jesus Kristus, du är utstrålningen av Faderns kärlighet. Låt ditt ansikte lysa över mig. Ditt ord bära mig. Ditt namn skydda mig. Din kropp mätta mig. Ditt blod rena mig. Din ande leda mig, ditt väsen återspeglas i allt jag är och gör. Amen. Som jag undervisade förra gången så börjar vi ju från början med Adam och Eva och det som hände i lustgården, att de syndade och de vart utvisade från det fantastiska, härliga gemenskapen som var med fadern då. Och de fick ta konsekvenserna av sin synd. Och det var ju ett liv av svårigheter och också jobbigt, kan man ju tänka då. Eller man ens kan förstå det, hur de hade det. De hade ett före och ett efter. Och så är det för oss också när vi tar emot Jesus i våra liv. Det beror ju på vilken ålder också vi tagit emot Jesus. Men på något sätt så har vi ett före innan vi tog emot honom. Och den dagen eller den stunden eller den processen som händer i våra liv. När vi börjar följa Jesus. Och det som vi har syndat och det som har blivit fel. Och det val som vi har gjort. De konsekvenserna får du och jag stå för. Det får vi ta tag i på olika sätt. Vi kanske behöver rätta till saker. Vi kan behöva be både Gud och människor runt omkring oss om förlåtelse. Men vi är ju inte ensamma i den processen eller i det. Utan vi är som sagt förlåtna. Och vi får kraft av Gud och av den helige ande till att ta tag i de här sakerna som har gått fel. Det står så här i Romarbrevet 3:23. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Så ingen av oss kan liksom slå oss för bröstet och säga att jag har inte gjort fel, jag har inte syndat. Utan det har vi gjort alla på olika sätt. Och fast vi har tagit emot Jesus i våra hjärtan så gör vi fel, vi syndar. Men det betyder inte att vi är syndare på det sättet, utan vi är ju Guds barn. Men vi gör ju lite misstag då och då. Jag ska läsa från vers 23 i Romarbrevet. Som det står så här. Och det förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd, därför att det är friköpta av Kristus Jesus. Vi är friköpta av Kristus Jesus och vi får ta emot hans nåd och förlåtelse. Som man brukar säga så är synd att man missar målet. Man gör handlingar som inte är så bra. Men när vi omvänder oss från det och vänder oss till Gud så får vi förlåtelse och nåd. Från 5 Mosebok och kapitel 30 så
handlar hela kapitlet om att omvända sig. Gång på gång syndade det israeliska folket och så vände de sig mot andra gudar, avgudar. De glömde bort Gud och den ende, den helige. Och när de gjorde så avföll de. De kom ur Guds plan och kallelse. Och så blev det svårt för folket. De levde inte i välsignelsen, utan de levde då i förbannelsen. Och sen började det gå dåligt för folket och de började ropa till Gud och bad till honom. Och han i sin nåd och kärlek lyssnade till folket och kom till deras räddning igen. Från 5 Mosebok kapitel 30 som jag sa och vers 2. Om du vänder om till Herren din Gud och lyssnar till hans röst. I allt vad jag idag befaller dig, du och dina barn, av hela ditt hjärta och hela din själ. Och så kommer löftet i vers 3. Då ska Herren din Gud göra slut på din fångenskap och förbarma sig över dig. Herren din Gud ska då återsamla dig från alla folk dit han har skingrat dig. Och så när folket vände om så kom ju fadern och mötte dem. Han välsignade dem på alla sätt. Han fanns där. Han är nådefull och barmhärtig. Det kan faktiskt vara så för oss också att Gud faktiskt väntar tills vi är i botten. När vi har kommit så långt ner så att vi börjar förstå att det här går inte bra. Det liv jag lever eller det jag gör. Så väntar Gud på att vi ska komma ner dit och börja ropa till honom av hela vårt hjärta. Och då kommer han och möter oss. När vi har liksom kommit till den punkten. I Gamla testamentet så får Mose uppdrag att föra folket från Egyptens slaveri. Att lämna de här avgudarna. Att tjäna Gud, den som är allsmäktig. Man kan ju tycka att det här borde vara väldigt, väldigt enkelt. Att när de äntligen kom från slaveriet och varit fria, så skulle de väl bara vilja leva för Gud. Bara vilja ha honom i fokus. Och jag menar, de fick ju vara med om fantastiska under. På många sätt. Ja, men bara att gå igenom Röda havet. Och de fick manna och de fick vatten ur klippan. Men det dröjde ju inte speciellt länge egentligen. När de tillsammans med Aron började bygga den här guldkalven. Jag vet inte om du har tänkt på det, men hur kunde de tillverka en kalv ute i öknen? Och varför gjorde de det? De hade inte förstått vem de hade att göra med, vilken gud de hade att göra med. Utan de ville tillbe det som de hade gjort tidigare. Det som kändes tryggt och det som de hade gjort under så lång tid. De hade inte omvänt sig till Gud med hela sitt hjärta. Utan de ville fortsätta leva som de tidigare gjort. Så det kan faktiskt vara så att fast man haft en stark upplevelse, man kanske har sett under och tecken och mirakel, så betyder det faktiskt inte alltid att man bara så liksom omvänder sig och blir frälst. För att man ser det. Det händer ju, men det är inte en garanti. Men det är också, om man tänker då på oss då, i vår vandring, att det kan vara en stor vikt att vi omvänder oss till Gud. Vad vi vänder oss ifrån och vi vänder oss till honom. Att han är helig och det är honom vi ska tillbe och inte något eller någonting annat. Det kan faktiskt vara så att det kan vara lätt för oss också att forma Gud så som vi vill ha honom. När vi läser Guds ord så kanske vi läser det som passar våra egna liv. Och inte som det står. Men det är Guds ord tydligt med att det är liksom vi som ska forma oss efter Guds ord. Och inte vi som ska forma Guds ord. Så när vi läser det här och får undervisning. Så i det här med omvändelsen så handlar det också om att leva i ödmjukhet. Att vi lär känna Jesus mer och mer genom Jesus och den heliga ande. Vi har hört det många gånger förut, men israeliska folket fick ju vara i öknen i 40 år. På grund av deras otro. På grund av att de inte
förstod vilken kraft och makt och vilken stor Gud de hade att göra med. De här spejarna som då gick in i Jeriko och de såg, de förminskade Gud. De såg de här jättarna och de såg problemen, svårigheterna med att inta. Och så var det Kaleb och Josua som hade en helt annan syn på det. De tänkte, det här fixar Gud, vi har med honom att göra. Så vi kommer kunna inta det här landet utan problem. Men så blev det ju så att folket lyssnade på de här andra som såg problemen. Och då fick de ju vandra, eller de fick bosätta sig och vara kvar i öknen i 40 år. Tills den här generationen hade dött ut. Här tänker jag på dig och mig också, att vi kan också hamna i det här. Kanske speciellt i våra tider, men annars också att vi ser problemen, vi ser jättarna, vi ser svårigheterna och vi ser det omöjliga. Det finns liksom ingen väg. Och så har vi glömt bort vilken stor Gud vi har att göra med. Han är möjligheternas Gud och han vill förändra situationer när vi sätter vårt hopp till honom. Och det här jag tänker att omvändelsen kommer in också. Att vi inte vänder oss bort ifrån Gud, utan vänder vi oss till honom och till hans makt och hans styrka. Och till det han förmår att göra. För det kan vara så, när livet rullar på och det går bra för oss, så kanske vi glömmer bort Gud. Det går bra ändå. Och sen kommer svårigheterna och problemen. Och så kommer vi på att ja, men han finns ju där, jag börjar ropa till honom. Och han, som jag sagt, är nådefull och barmhärtig och han kommer när vi ropar på honom. Men då att kunna leva då mer i balans i det här. Han vill att vi ska leva nära honom varje dag och vandra här i Jesu fotspår dag efter dag. Vad är omvändelse? Det är ju att vända om helt och fullt. Att liksom vända sin liksom fokus till Jesus och vända ryggen till frestelse, till problem och vad djävulen vill göra i våra liv. Och så vänder vi oss mot Fadern och får ta emot hans nåd och hans förlåtelse. Och när vi gör det, då har vi liksom relationen till Fadern klar. Då kan man liksom, då är det liksom klart och tydligt. Men viktigt är, tror jag här, att vi ska inte behöva gräva i våra liv, utan där har vi den helige ande, hjälparen. Och han vill visa oss när vi handlar fel. När vi lyssnar på hans stilla röst inom oss. Att det där sa du nog, där tänkte du nog fel. Eller det där ordet skulle du inte ha sagt. Eller varför sa du inte som det var. Eller ja, det, vi är människor och vi håller på med olika saker. Men den helige andes röst säger, men gör så här istället. Och så får vi be om förlåtelse. Den helige andes uppgift står så här. Från Johannes 16 och 8. Och när han kommer ska han överbevisa världen om synd och rättfärdighet och dom. Det är hans uppgifter. Han vill att vi ska bli ännu mer rättfärdiga. Han kommer att korrigera oss med kärlek. Så vi kan vila tryggt i det att han kommer att föra oss närmare Jesus. Han, som jag sa, han vill visa vad vi gör för fel när vi syndar. När vi gör saker som inte behagar Faderns hjärta. Och så får vi vända om mot honom och så får vi bli upprättade på nytt igen. Jag tänker på Johannes döparen. Han var kallad till profet för Guds rike. Och det hade nu gått 400 år sedan det var en profet som profetröst i landet. Som jag sa, hans uppgift var att tala om Guds rike. Att omvändelsen, att Guds rike är nära. Det hör ihop. Johannes uppgift var också att förbereda människorna för Jesus tjänst, att Jesus skulle komma. Så det är hans uppgift. Så här står det i Matteus 3 och 6. Människor kom till Johannes och de bekände sina synder och döptes av honom i floden Jordan. Johannes, han var inte rädd. Han sa som det var i klartext. Att människorna behövde bekänna, de behövde omvända sig och leva ett annorlunda liv. Att göra upp med sin synd. Och ibland behöver du och jag också höra det. Det är inte alltid roligt, men säger man det i kärlek
så ta emot den gåvan. Fast det kanske är svårt att höra det, så ta emot det ändå och tänk att den här människan, den som säger det, älskar mig och vill mig väl. Johannes sa vidare, han sa så här till fariséerna och sadduceerna: bär då sådan frukt som omvändelse, som hör till omvändelsen. Jag döper er i vatten till omvändelse. Dopet var ett yttre tecken på att de hade vänt om sig. Men det var liksom livsföringen som skulle ändras. Hela deras liv skulle ta en annan vändning och en annan riktning. Det skulle märkas att de levde ett annorlunda liv. Även för oss idag är det viktigt. Vi vill predika, vi vill undervisa om att Guds rike, om Guds rike och att riket är nära, omvänd dig. Det finns mycket gott i omvändelsen. Det är att en frukt av ödmjukhet. Som jag sa så var Johannes en profet och han liksom ville förbereda människornas hjärta för att Jesus skulle komma. Och det är idag minst lika viktigt. Vi behöver förbereda våra hjärtan för Jesu andra återkomst. Vi ser ju, det händer ju mycket i världen nu och vi vet inte exakt var i tiden vi är. Men varje dag kommer vi närmare hans återkomst. Och att vi då får leva i omvändelsen så att vi är redo och att vi har våra hjärtan är mjuka. Profetens tjänst. När han förkunnade och liksom profeterade så påverkade det hela livet. Det var liksom en bättring som skulle gå på djupet. Ett möte med Gud som förvandlar dig och mig. Det finns ju många profeter i Gamla testamentet. Och jag tänkte bara på Jeremia här. Som de också kallade för den gråtande profeten. Som fick många tuffa profetier till Guds folk. Men han hade faktiskt inte så stora förväntningar på att folket skulle omvända sig. Men han visste att domen skulle komma och det skulle skapa ett rent och förlossat folk. Så här säger Jeremia i kapitel 24 och 7. Omvänd mig så blir jag omvänd. För du är Herren min Gud. Det är verkligen en bön från en profet att omvänd mig så blir jag omvänd. För du är Herre min Gud. Som jag sa att en av uppgifterna som profeterna har är att tala om synd, omvändelse men också upprättelse. För att få upprättelse i våra liv så behöver vi säga och våga säga vad som är synd. Det är ingen lätt uppgift att vara profet. Det är inget angenämt alls. Utan det är en svår kallelse faktiskt. Men så viktig. För profeten hör och ser saker långt före vi alla andra. De har liksom en hörsel och de hör Guds röst. Och de vill visa, här är riktningen. Det här är vägen, här går vi. Men den profetiska tjänsten behöver de andra tjänstegåvorna kring sig så att han inte blir förvildad eller att han blir en ensam varg, utan vi behöver alla tjänstegåvorna. Alla behöver varandra. Och jag tror att, och det har man ju hört andra också säga, vi behöver be att profetrösterna blir tydligare i vårt land. Och vi behöver profeten ännu mer i den här tiden. Där är mycket röster. Och det är mycket förvirring som sker. Omvändelse och ödmjukhet hör också ihop. Från andra krönikeboken 7 och 14 kan vi läsa. Men mitt folk som är uppkallat efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag skaffa läkedom åt deras land. Och vers 15. Mina ögon ska nu vara öppna och mina öron lyssna till vad som bes på denna plats. Här kan vi se en förmaning och vi kan också se löften. För det första vill jag lyfta fram. Guds folk ödmjukar sig och ber. Både enskilt och som församlingar att vi ödmjukar oss, vänder oss till Gud, ropar till honom. Talar om hur det verkligen ser ut. Hur är det på riktigt? Att vi söker oss och kommer till honom. För det andra
står det att vi ska söka Guds ansikte. Det som ligger på Guds hjärta. Vi söker Guds ansikte och inte hans händer. Alltså när vi tänker att vi söker Guds händer, då söker vi hans, det han gör för oss. Hans gärningar, hans under och hans tecken. Men här handlar det om att ödmjukas och se på hans ansikte. Att vara i hans närvaro, att lyssna på vad ligger på Faderns hjärta. Vad behagar honom? Vad vill han säga i den här tiden? Och när vi är i hans närvaro, då försvinner allting annat. Då vill vi höra hans röst. För det tredje står det att man omvänder sig från onda vägar. Så när du och jag kommer i ödmjukhet och ber och vi kommer inför hans ansikte, då ser vi våra liv i hans ljus. Då ser vi vad som bedrövar honom. Då ser vi vad han vill med våra liv. Men inte bara det. När vi ser våra liv i Guds ljus så får vi kraft till omvändelse. Vi får kraft till det. För vi vill leva nära honom. Vi vill vara i hans närvaro. För det fjärde, då kommer löftet om helande till vårt land. När vi omvänder oss så sker någonting. Vi förstår, vi fixar inte det här själva. Vi klarar oss inte utan Guds hjälp. Och när vi vänder oss till honom, då kommer han med läkedom över vårt land. In i våra liv, in i vår gemenskap. Det är Gud som ger helande och upprättelsen. Vi söker honom och vi får ta emot ifrån honom. Men det här kommer inte som någon quick fix som man säger. Eller att bara knäpper på fingrarna, med fingrarna. Utan det här är en process. Men också att vi får ödmjuka oss. Vi får söka honom och be. Med uppriktiga hjärtan. Bekänna och säga precis som det är. Och så kommer det fantastiska löftet. Ett helande över vårt land. Och sen står det ju också då att Gud hör oss. Han kommer att lyssna. Det står att han ska sina öron öppna på denna plats. Det är helt fantastiskt. Ja, men förstår vi denna vidd av att han, den allsmäktige, spetsar sina öron och ser oss och tänker att ja, men här har de börjat ödmjuka sig. De har omvänt sig. Nu ska jag lyssna verkligen på dem. Och tänk då, vad kan ske i oss och genom oss? Han lyssnar på våra böner för han vill möta oss igen. Och jag önskar och hoppas och tror att du med mig känner att ja, men måtte vi få vara en sån här plats. Där Guds helige ande får utrymme. Och där det finns en plats av upprättelse, av helande och läkedom. Och att vi säger att vi klarar oss inte själva. Tack gode Gud att du finns och tack gode Gud att vi får vara dina barn och att du vill lyssna på vad vi ber här. Alltså det är ju fantastiskt. Och jag vill, som jag sa i inledningen, att du inte ska känna vad tungt och vad jobbigt det här är, utan en förmån. Förmån är det att vi får omvända oss och komma till Gud. Och vi behöver söka Guds vilja för den här tiden. För att förstå, hur ska vi vara församling? Det är ju en stor fråga. Och det är också angeläget för hela vårt land. Att vi omvänder oss och ödmjukar oss för Sverige. Och då kan bli våra liv förändrade och förvandlade. Och vi blir liksom de här efterföljarna, de här lärjungarna. Och går i Jesu fotspår. Omvändelse innebär också att vi bekänner. Vi säger med vår mun hur det är, hur livet ser ut. Och att det påverkar våra liv på djupet i det här mötet med Gud. Och då blir det frukt i våra liv. Av ödmjukhet och av kärlek och tålamod och allt det här som vi verkligen behöver. Som enskilda, som församling. Jag ska läsa ett citat från boken De sju dödssynderna som författaren Inga Märta Eriksson skriver så här. Där det finns en vilja att leva omvändelse, där har synden ett begränsat inflytande.
där det finns en vilja att leva i omvändelse. Det hör ihop här, omvändelse och synden. Och det tror jag vi vill leva. Vi vill leva ett liv i omvändelse. Varje dag kan du och jag få leva i det här. Leva i ödmjukhet och ett hjärta som är mjukt. Och här har du och jag, som jag sagt, anden, hjälparen. Han är sanningens ande, han talar om för oss hur vi ska leva. Och så får vi säga sanningen om våra egna liv. Och så får han lysa på vad det är för någonting, och så får vi komma till Gud. Och då, när vi omvänder oss, så finns det upprättelse och helande för våra liv. Omvändelse betyder också helgelse. Josua 3:5. Helga er, för imorgon ska Herren göra under bland er. Säger han då innan Israels folk kan inta sitt löftesland. Alltså helga oss och rena oss. Och det är ord för oss också. När vi gör det, så kommer det ske under ibland oss. Alltså den här reningsprocessen, att Gud får rena våra hjärtan. Och då finns det liksom utrymme i våra liv för förändring. I våra församlingar, när den här helgelseprocessen får komma igång. Vi blir som sagt inte klara på den här sidan om evigheten. Men vi, som jag sa, det är ju en lärjungaskola. Vi går steg för steg och vi har kommit olika långt. Och vi har olika saker i våra liv. Men vi är på väg. Det är det som är viktigt. Jag tänker också på dig som funderar lite kring det här med omvändelse och det här i ditt liv, vad du har varit med om. Att vi finns för varann. Den helige ande lyser på våra liv. Men ibland behöver vi själavård. Vi behöver någon som vi behöver prata med, kanske samtala. Jag vill bara uppmuntra dig, jag finns för dig om det är någonting du vill samtala om. Som jag tror de flesta vet, att jag har tystnadsplikt. Och vill finnas för dig. Men det kanske finns någon annan du vill vända dig till i förtroende. Någon vän eller någon. Och givetvis i förbön. Att börja ta tag i de där områdena i ditt liv. Så att helandet börjar komma igång. Som jag sa, att det finns upprättelse i omvändelsen. Jobb fick hela sitt liv kraschat. Han var gudfruktig. I Jobb 22-23 står det så här. Om du omvänder dig till din nattsmäktige blir du upprättad. Om du avlägsnar orätten i ditt tält. Nu var det ju så att han hade ju inte gjort något fel, Jobb. Det här var en av hans vänner som sa så här till honom. Men det är så, vänder vi oss om till Gud. När vi har syndat och gjort fel, så blir vi upprättade. I Jesaja 6:10 står det så här. Förhärda detta folks hjärtan, gör deras öron döva och deras ögon blinda, så att de inte ser med sina ögon eller hör med sina öron, eller förstår med sitt hjärta och vänder om och blir botade. Här var de förhärdade och därför kom inte upprättelsen och helandet. Men när man håller sitt hjärta mjukt, så kommer upprättelsen in i våra liv och vi blir helade och botade. Jeremia 4:1. Om du vill vända tillbaka i Israel, säger Herren, vänd då om till mig. Om du tar bort dina avskyvärda gudar från min åsyn, ska du slippa irra runt som en flykting. Att vi ska vända om till honom, bort från alla dessa avgudar. Det som tar plats, det som tar Guds plats i våra liv. Och då får vi upprättelse. Jag ska också nämna, att titta lite på i Nya testamentet vad ordet omvändelse betyder. Det är ett verb som betyder vända sig, vända om och vända tillbaka. Som jag sa, att det kan handla om en total livsförvandling i våra liv. Men att vända tillbaka betyder ju att vi har gått våra egna vägar och vi kan vända tillbaka precis som den förlorade sonen. Men att vi kan vända tillbaka till honom. Att leva ett liv som är nära Jesus innefattar hela vårt liv. Att leva vänt mot honom. Det är väl fantastiskt att vi får göra det. Så här säger Jesus om det.
Matteus 18 och 3. Jag säger i sanningen, om ni inte omvänder er och blir som barnen så kommer ni inte in i himmelriket. Att bli som ett barn i sin förtröstan och sin tillit till fadern. Så kan vi få leva som Guds barn. I den liksom relationen med honom. Vi börjar gå inför landning som man säger, eller i avslutningen. Men jag vill också tänkte i förberedelserna på Paulus. Och hans radikala omvändelse. När han gick där mot Damaskus med hat och hot i blicken. Och, ja, han var ju inte ute på Guds uppdrag. Och han blir drabbad av Guds eld. Eller man säger att han såg. Han var ju förblindad av ljuset. Och fick vara. Och 3 dagar. Så kunde han inte se. Och då tror jag att han fick 3 dagar på sig. Att fundera över sitt liv. Och vem han hade förföljt. Och vem Jesus är och allt detta. Där kan han nu läsa om i Apostlagärningarna 9:1-28. Och så vet vi ju då att Paulus har skrivit många brev och mycket undervisning i Nya Testamentet. Och som handlar just om korrigering och omvändelse. Vikten av det. Så här säger han i 1 Tess 1-9. Det berättar själva vilken ingång vi fick hos er och hur ni omvände er till Gud. Bort från avgudarna för att tjäna den levande och sanna guden. Att de vände om till den levande och sanna guden. Om jag då ska citera ytterligare ett citat från den här boken så lyfter författarna fram en väldigt speciell aspekt. Att omvända sig och överlåta sig till en församling. För att komma bort från det individualistiska tänkande och in i en gemenskap, det är Guds tanke. För vi behöver varandra, vi behöver fostras, vi behöver ha gemenskap för vi är Kristi kropp. Vi har olika gåvor och vi behöver varandra för att komplettera varandra. Nu är det ju väldigt speciellt i coronatiden. Men vi är trots allt detta församling. Vi är trots allt detta en Kristi kropp. Och vi behövs där vi är ställda just nu. Ännu mera, ännu viktigare. Och vi behöver finna andra vägar för att mötas. Det här digitala är ju ett sätt, men... Jag vill och jag uppmuntrar dig att söka Gud och vi ska be tillsammans också att hur ska vi vara församling, hur ska vi mötas, hur ska vi göra? Och jag tror att Gud vill höra den bönen. Att vi får be om kreativitet. Till sist, så förra gången hade vi 2 frågor som avslutning som jag tänkte att det kan du reflektera över, du kanske har antecknat och skriv ner de här tankarna. Och dela det med någon. De här 2 frågorna tänker jag att du kan fundera på. Vad behöver jag omvända mig ifrån? Vad behöver jag omvända mig ifrån? Och behöver jag söka själavård, förbön eller samtala med någon i detta? Vad behöver jag söka själavård och förbön? Vi avslutar nu med att be tillsammans. Tack Fader för att vi har fått haft den här stunden inför ditt ord. Tack Fader för att det här med omvändelse. Att du längtar faktiskt efter att vi ska vända om och komma tillbaka till dig. För du är den här väntande Fadern som står där och väntar på oss. Och du ser hur vi irrar omkring och vi har kommit bort kanske från ditt hjärta. Från vår kallelse, från våran, vad det nu än är för någonting Herre som gör att vi kommer bort från dig. Och jag ber Fader att du ska ge oss kraft, du ger oss vishet Herre. Jag ber att vi ska ha de här ödmjuka hjärtana och ropa till dig och söka ditt ansikte. Och omvända oss från våra onda vägar Herre. Så kommer du och du kommer lyssna på vad vi ber Herre. Du kommer lyssna på vårt rop och du kommer lyssna på våra ord och det vi nämner för dig. Tack Fader för att du kommer då med läkedom, omvändelse, förlåtelse och nåd och barmhärtighet. Jag ber Fader att vi ska få vara en plats, en församling där upprättelsen och omvändelsen och barmhärtigheten finns Herre. Att vi ska vara en plats där den helige ande kan få upprätta oss var och en i den här tiden. Jag ber också att vi ska få vara församling i den här tiden på det sätt du har tänkt. Jag ber om
kreativitet och tankar från dig, Herre. Så att vi kan fortsätta vara dina lärjungar och vandra på din väg i gemenskap med varandra och med dig. Amen. Nästa gång när vi har lärjungaskolan step by step så kommer Lasse Levén från Furuhöjdskyrkan att undervisa för oss. Och då kommer han också att lyfta upp lite aspekter kring lärjungaskapet. Så välkommen tillbaka då och var välsignad tills vi syns nästa gång. Hej då!